Veckans horoskop erbjuder spännande perspektiv för varje stjärntecken. För fiskarna väntar kreativitet och karriärframgång, medan väduren fokuserar på personlig hälsa och ekonomisk skicklighet. Tvillingarna får utmana sin kreativitet på arbetsplatsen och kräftan prioriterar emotionell hälsa. Vågen söker mental balans och ekonomisk stabilitet, medan lejonet hittar nya uttrycksformer och romantik. Stenbocken balanserar arbete och fritid för framgång, och Vattumannen utforskar nya kulturella horisonter. Oxen ska njuta av återhämtning och ekonomisk tillväxt, medan Jungfrun fokuserar på fysisk hälsa och karriärutveckling. Skorpionen utforskar sin emotionella tillväxt och Skytten upplever andlig utveckling och relationell förnyelse. Varje tecken står inför unika möjligheter denna vecka. Vill du läsa ditt horoskop mer detaljerat? Klicka på länken i Bio.